Och vad jag kan störa när folk säger att det inte finns någonting att göra i Tornedalen. Det finns alldeles för mycket att göra i Tornedalen. Eller inte alldeles för mycket, men det finns väldigt mycket att göra. Men helt plötsligt, om man inte kan säga nej, så sitter man där i styrelsen i 3 olika föreningar. Man har 3 olika jobb och utöver det så vill man göra album och man vill skriva en bok och man vill göra allt möjligt. Så jag stressade ihjäl mig och fick utmattningssyndrom faktiskt. Och då fick jag också lära mig att jag får prioritera lite grann. Vad känns viktigt just nu. Och också prioritera att vila och bara inte göra någonting. Det är så himla viktigt. För det gjorde jag inte innan det. Jag började ju med att sjunga. Det har jag gjort hela livet. Och så fick jag så himla mycket pepp från alla runt omkring mig. Det var ju ganska darrigt och falska toner, men det var den där peppen som gjorde så att jag liksom fortsatte att sjunga och bli bättre. Och sen kom teatern in i bilden när jag gick på högstadiet. Och då var jag ju så här en svår tonåring som tänkte flytta någonstans långt bort från Pajala. Jag skulle inte stanna kvar här. Och så var det folk som sa att men du kom in så att Pajala är det bästa. Och jag blev så provocerad. Jag bara, vad fan vet du? Och jag ska bort härifrån. Och så flyttade jag då till Luleå. Och där gick jag estetteater. Och anledningen till att det blev just det var för att när jag gick 8 så fick jag chansen att vara med i en teaterföreställning som heter Kontrolli som Tornedalsteatern hade. Och så insåg jag att nej, men det är ju det här jag vill göra, det här är ju svinkul. Så när jag gick ut gymnasiet så visste jag inte riktigt, vad ska jag göra nu? Först sökte jag till en tjänst på kulturskolan som jag fick då, vikariat. Och då flyttade jag hem till byn igen. Och började jobba på kulturskolan. Och det var jätteroligt att få komma tillbaka och ge tillbaks lite grann på allt fantastiskt jag har fått. Jag hade nog kanske precis börjat jobba på kulturskolan och så ringer Tornedalsteatern och säger att nej, men vi behöver en Helmi till vår produktion, Hasse och Helmi. Och vi ser ut på fredag, då spelar vi premiär klockan... Är det 10? Herregud, det här har inte jag tagit reda på. 9 tror jag. 9, är det så illa? Och fy attans. Jag kallar fel. Ingen idé att gå och lägga sig. Nej, eller hur? Jag är lite förvånad själv att det ändå funkar så bra med den här bågen. För att liksom uppdraget var ju att ha med så många låtar som möjligt. Och hur skulle man skriva in någon form av handling? Men de små fragmenten till handling som ju handlar lite grann om att i alla våra Hasse och Helmi har det ju alltid funnits med någon konflikt mellan dem som vi får se hur de löser. Det vill säga, det är ju en sorts att vara en förebild. Man kan bråka men man kan också bli vänner. Och så det här med coverit, att även om det kommer in fler i ett gäng så kan den inkluderas och vara coverit också. I all enkelhet så är ju det någon sorts budskap. Ja, men då lyfter vi på häcken och går in i salongen. Men va? Är det igen? Kör. All meänkieli jag kan har jag faktiskt lärt mig av de kulturella uttrycken. Genom sången, genom teatern framförallt. Tervetuloa till vår meänkieli-lektion, missä on paljon musiikkia. Och meänkieli, det är ju ett häftigt språk. Ja. Eller, Hasse, vad betyder meän? Ja. Vad betyder meän? Vårt. Och vad betyder kieli?
språk. Meänkieli pratas ju mycket i Tornedalen och det är ganska likt finska. Så här, ja te, jotka ette ole kohanneet meitä ennen, te saattaa heti kohata. Men först ska vi... Tada! Niin, olen Hasse ja tämä on Helmi. Mukava Hasse! Du kan inte börja än. Som du gör, men nu framgår det som att du är lite bekymrad och Hasse, nu är det liksom, nu gör vi fel. Var snarare han, jag är ju Hasse, vad han håller på och han är lite sur och han är lite så. Så att det är i din glada energi som du fortsätter och stoppar honom så att säga. Niin, olen Hasse ja tämä on Helmi. Mukava tyyppi. Hasse! Du kan inte börja än. Nej, vi kan ta fram helt enkelt nytt. No, heittäkää nyt! Inte varje dag det dyker upp en dragspelare! Okay, so let's take that hemlängtan-sången. Yes! Ystävä, kaveri, väylä ja luova hän finaste meänkieli. Vettä, vatten, vettä, väylä, helvet, tuola, suola, snö, kaikua aina kotia ja lähtää ulkomailmien. Man glömmer ju som ibland bort hur nära det är till Finland. Alltså att det faktiskt finns ett kulturliv på andra sidan älven också. Och att man kan använda det som arbetsplats också. Det har jag som inte tänkt på tidigare förrän då den här konserten. Det var ju som första konserten jag har gjort i Finland. Och så har jag varit lite nervös inför det där och tänkt att ja men, hur kommer min musik tas emot i Finland? För att jag pratar inte flytande finska. Jag sjunger på meänkieli. Ja, haluaisin kokeilla mun kitaraa. Joo. Vill du prova? Jo, haluan. Tää on minun kitara. Sitä saa aina ihan tavallinen perus. Se Mikko meillä. Jaana, montako laulua sulla olisi? Kuinka monta laulua? 4. Hyvä. Får jag verkligen sjunga på det här språket? Är det här verkligen mitt språk? Alltså jag kan ju inte det här flytande. Det är ju faktiskt så att det är ett språk som jag hade pratat om inte den här försvenskningen hade skett. Så att det är visst mitt språk också. Se on rieskasta muistoista, runoista kiinni, saunasta, väylästä, mummosta kiinni. Ei se auta. Nu är jag typ klar. Jag håller det ganska simpelt. Det viktigaste är musiken. We'll try to see, like, if we can find another wire, power line for piano, because it seems like it's just broken. On samanlainen, niin sitä tulee välillä tekniikka. Tuolla on kyllä paras asento katsoa, että piano siirtyy. Kyllä siinä on toinen vaihtoehto mennä häsyä. Mielessä. Jag hörde ju när de sjöng och repade där så var det jättemånga texter som innehöll ordet vävla. Det brukar jag glömma bort ibland att det liksom finns ett liv på andra sidan älven också.
som har samma funderingar som vi. Riktigt sura, men då vaknar man till. Kanske ta med mig några om det är någon annan så här nervös stackare som behöver. Fast nej, de där var ju verkligen vana. Riktiga proffs. Alltså naturen. Tuosta väylän toiselta puolelta upean moni artisti Klaara Pasma. Klaara Pasma tulee Pajalasta ja tekee musiikkia monella kielellä oikeastaan. Tervetuloa Klaara. Se on niin mukava olla täällä. Minä olen Klaara Pasma ja minä en puhu suomea sujuvasti. And that is why I will switch between English. Kiitos. Klaara sanoo sairaushoitajalle, että minä haluan mennä saunaan. So I started laughing because she was obviously pretty sick, but she was just thinking about having a sauna. So of course I was had to write a song about that. Och där mitt bästa löllu, så helvetet känns kallt för oss löllu. Så fönstren immar Oda vaja kaikki tuskat häipyy pois. So this song is about missing our dear grandparents. Pika, älä itke, för i minnena lever jag kvar. Hiljaa, ja voimakas vantuut lämmittää. Se on rieskasta muistoista, ruunoista kiinni, saunasta, väylästä, mummusta kiinni. Se on poikkinaista kiinni, ota mieli. Mina barnsbarn kommer tyda din handstil. The next song is about Meänkieli, and to me it's sometimes during my childhood it has been sounding like a song, kind of. The older people has talked Meänkieli to each other, but as soon as they spoke to a younger person, they chose to speak in Swedish. And that is what this song is about. And it's the first time, actually, that I play it to anyone, so... I stayed up late just to hear them speak in a way they never did during the day. I didn't know a single word, but it reminded me of a lullaby that never failed to make me sleep. I used to run in the forest with nothing on my feet. I greeted every stranger I saw on the street. I did everything
like I saw them do, but the answer will remain. Dry your cheeks, 'cause these tears are not yours to cry. And I was so scared that they would tear your tongue to pieces like they did with mine. Don't be sad, it's not that bad. You cannot lose something you never had. I've heard it bounce between the shelves at the store. Suddenly I could remember. My muscles froze to ice exactly like the river does in November. I used to run in the forest with nothing on my feet. I greeted every stranger I saw on the street. I did everything like I saw them do, but the answer will remain. Dry your cheeks, 'cause these tears are not yours to cry. And I was so scared that they would tear your tongue to pieces like they did with mine. Don't be sad, it's not that bad. You cannot lose something you never even had. Jag tror att jag har ändrat lite mitt synsätt på det hela. Allt måste liksom inte hända på en gång, utan det får ta sin tid. Det kanske finns ett lugn i det där. Och också fundera, varför gör jag det här? Och nu har jag nog fått svar på de frågorna, så därför blir jag inte så stressad. Jag håller på med kultur för att alltså det handlar liksom inte om att bli känd eller att synas överallt, utan det handlar om att, alltså för mig handlar det i alla fall om att de som kommer på konserterna och på föreställningarna ska få ta med sig någonting när de går därifrån. Åh nej! Ah! Det var det. Då var det nog Malmis.